Slang i ett full e-batteri. Nu brinner det ganska bra. Det rasar ut brinnande skit. Har du kabel i eller inte? Nej. Halt. Han är beredd. Nu startar han. Nice! Kör igång nu för fan, nu brinner det. Okej, det är inte tillräckligt. Men det stoppar ju fortfarande bra. Nej, det här är ju grande final. Nej, jag hade inte bara